Hallå, hallå, hallå. Dags för en Memory Lane-video tänkte jag. Och idag så är det lite spännande och speciellt. Vi ska gå på Discography på min hemsida och scrolla ner och vi ska gå hit till Gammis och Drontens kromgoa stjärtlåten som jag släppte tillsammans med David Hammarström hette han då. Det gör han inte längre. Han är hemlig. Han kanske inte ens vill att jag ska prata om honom. Men ja, vi släppte det i alla fall 2006. Vi hade jätteroligt de här åren 2004, 2005 och 2006. Och vi spelade in på olika ställen. Jag tänker att det hade varit kul att ha med David här också som, och liksom prata om låtarna på... från sin synvinkel i och för sig. Men jag tror inte han tycker det är lika roligt. Och poängen varför jag gör det här som vanligt så brukar jag ju säga det. Det är bra att se vad man har gjort. Lära sig av sina egna misstag. Sitta och analysera lite granna. Jag spelar ju en del dataspel och har börjat göra det mer och mer med min son. Och de här kommentatorerna som vi tycker så bra om båda två. Finns en som sitter och gamer ganska mycket själv också och han sitter och kollar igenom sina förluster när han spelar. Inte sina vinster utan sina förluster för att han ska lära sig och se mönster hur, varför han förlorade och kanske kan inse liksom att ja, men vid det här tillfället så har jag gjort så här många gånger och det är ett svag punkt. Så vidare, så vidare. Det är lite samma sak med de här memory lanes för mig. Det är spännande att lyssna på låtarna. Det är inte som att jag sitter och lyssnar på mina egna låtar så ofta annars liksom. Så jag gör det här lite mera ordnat och liksom spelar in för att jag ska resonera kring låtarna. Jag drar igång första låten. Arbetssug heter den. Jobba, det är sug. Jag har inget arbetssug. Jag vill bara vara hemma och leka med någonting som inte har med min chef att göra. Ja, det är bara trams alltså. Och apropå att lära sig av sina misstag, här finns det tusentals misstag på varenda låt. Och det som är lite spännande med den här skivan också, dels så hade den, det här är det första omslaget, men sen så när David släppte den här på Spotify, då så valde han att göra ett omslaget. Jag vet inte om vi hittade inte ens den här bilden då, utan då tog han och gjorde en ny. Den är rätt snygg tycker jag. Så det är lite kul. Så det finns liksom, det är som riktiga så här gamla rockartisterna som släppte olika covers liksom för att vara coola på sina skivor. Så kunde man liksom ha Collector's Edition va. Så det finns ju Gammis och Drontens Collector's Edition. Fantastiskt. Nej men det som är roligt med den här skivan som jag tycker ska bli spännande att prata om mestadels, det är ju att den är inspelad alltså på fyra olika plattformar, på fyra olika datorer, på fyra olika platser i Sverige. Det är Härnösand, Linköping, vad heter det stället då? Ja, Mariannelund då. Och sen, visst var det Mariannelund? Vi var väl där och spelade in också några låtar tror jag. Men, vad heter det där David bodde? 2006. Ja, skitsamma. Jag tappade. Det är för någonting på G tror jag. Det spelar
mindre roll vad det hette för någonting. Men det är liksom olika datorer. Det var lite Logic med trummor som David programmerade. Men mestadels så var det Fast Tracker trummor och Cool Edit. Och den där gamla setupen som jag hade som var riktigt värdelös liksom. Det fanns ju ingenting med pitch som med, vad Pitch Corrector hette, och vi bara tramsade in låtarna och sjöng liksom i en tagning så där, så det är ju jätteostämt. Det är ju ostämt med vilje på den här första låten, att jag sjunger så ostämt jag kan typ, och David också då. Så det är liksom ingen misstag, utan det är ju en del av charmen med just den här första låten då. Också roligt att Davids lillebror fick ju lyssna en del på den här skivan när vi blev klara. Och innan vi blev klara också, för att David satt väl och spelade den hemma. Så här, han blev ju ljudtekniker, alltså ja, musikproducent då, eller ljudproducent. Utbildade han sig till efter det. Kanske att vi hade en liten del i det hela, för han hörde hur dåligt producerade våra låtar var och tänkte att typ, det här är viktigt. Låtarna kan ju vara bra i sig teoretiskt, men låta skit. Och det är ju väldigt mycket så. Jag pratade mycket om de här skivorna innan här, att jag började bli bättre på att mixa. Och det här var 2005. Så vi får tänka på att många av de här låtarna är gjorda innan jag gjorde den här skivan. Så gjorde vi nästan de flesta av de här låtarna innan jag började lära mig på riktigt lite grann om mixning så. Gammelby heter det, så det var på G. Visst var det Gammelby? Ja, det där var första låten. Vad ska man säga om den då ljudmässigt? Basen jättedov. Trummorna är supertråkiga som vanligt när det är fast tracker. Så många saker jag vill säga, men jag får inte något betalt. Det är ju liksom sången som är, ger atmosfären i låten, vilket är lite konstigt, och gitarren där bak i bakgrunden. Ganska tråkigt platt. Jag orkar inte prata så mycket om mixningen med den här låten. Nu kör vi Gröna Pixel istället. Gjord på i Logic har jag för mig. Nej, det kan det inte vara, för det här är ett fast tracker trummor. Det var väl Davids himla skärm som hade blivit trasig, så han hade en grön pixel, så sjöng vi om den. Och så, vi jobbar den. Jag spelar gitarr och David spelar bas. Det är också kul för mig att liksom sitta och komma ihåg. Jag hör ju vem det är som spelar vad. Så programmerade jag trummorna och så skrev vi texten tillsammans. Vi satt väl på Davids säng i hans rum liksom där i Härnösand när vi gjorde den här låten här för mig. Jag vet inte, jag tappar lite grann. Train of thought. Jag tänkte jag skulle prata väldigt mycket om liksom.
mixningen som det finns inte så mycket att säga om den här låten heller tycker jag. Den är ganska platt. Men rätt cool låt så. Den här låten. Det här är nog. Rent produktionsmässigt så är det lite mera, det är lite bättre gjord liksom. Lite bra, så jag sjöng väl lite bättre också. Så. Sen är det kul att den heter Kajsa Stina, för det är många som har sökt på Kajsa Stina på Spotify. Så den har fått, eller på YouTube också. Så att den har fått en del views bara på grund av det. Och sen så har den fått dislikes, för folk tycker inte om att den heter Kajsa Stina liksom. För då har de hittat fel. Så de har dislikat den. Det är omoget svenska folket. Ja, vad ska jag säga? Tror det var samma sak där. Jag spelar gitarr, David spelar bas och så spelar han den där solo-gitarren där sen. Och jag sjöng. Och sen så den där kören är ju fin. Det är ju det som är hela låten. Där i bakgrunden liksom. Att vi går upp i flera olika. Toner, snyggt. Ja, vi kommer in. Ja. Om man tänker på den låten jämfört med, så hör du hur doft det här är. Arbetssug gjorde vi nog hemma i Linköping hos min bror. Ja, det var nog så. För att det är en av de här som låter så fruktansvärt dåligt på grund av datorn som vi spelade in på. Hans ljudkort var så dåligt. Så basen låter helt sänkt. Och det var ju liksom cool edit-grejen, så jag kunde inte göra så mycket åt det heller då. Mördarsnigel är från 2006 från Gamleby. Fortfarande fast track-trummor dock. Men jag hade ju också fast track-setup där. Eller modplug här. Men det är ändå lite klarare ljud liksom. Bättre mix. Det är jag som spelar gitarr och David spelar bas. Min mördarsnigel, du är så ung. Om 4 veckor är du här, min mördarsnigel. Den är fin, jag måste ha det här skriket som David gör. Min han vill äta upp mig. Och igår gav han upp ett krigsmål. Det tar dock ett tag för han. Det är roligt. Vi hade väldigt roligt. Du är så ung. Om 4 veckor är du här.
Den där låten vill ju David göra någonting med live eller något sånt där, att vi skulle spela det för ett gäng. Jag kommer inte ihåg, det blev ingenting med det tyvärr. Men det var roligt med ambitionen i alla fall. Ja, Jättearg är en av de låtarna som vi liksom gjorde som första. Jag hade ju gjort det här albumet, ska vi se vart det ligger någonstans då. Där. Mutilification skivan kom jag och visade David att ja, nu har jag gjort den här, och så hade jag tryckt ut den också, så han fick liksom som ett tryckt exemplar, och då var det är ju lite metal så här. Och sen så när vi skulle börja göra musik tillsammans, så var ju han så här metal wannabe, håller på att säga, lite metal fan liksom, och jag såg ju lite metal ut jag också liksom, så där, så att det vart väl att vi försökte med det. Så när vi satt oss i hans sovrum där och försökte göra en låt tillsammans, jag tror att det här kanske var den första, nej, testlåten är först, Jättearg är en av de första, det skulle vara så här metal och jättehemskt. Hör ont det. Jag är så arg, jag kan inte uttrycka det eftersom jag inte har någon kompressor. Hur skulle man göra den här låten mer liksom, alltså, det är ju inte en riktig låt, det är bara trams, men det är ändå så här, man hör liksom på något sätt tendenser till vad vi ville åstadkomma. Det är rätt skönt att de ligger så här stråkarna, det är inte jättebra sample kanske, men här skulle ju, när den där kommer in, då skulle det vara tryck på baskaggen. Som man skulle kunna göra liksom genom en kompressor liksom, till exempel. Snärtrumman är ju svintöntig också liksom. Men det behöver inte vara så cool, men det ska också vara ett tryck. Lägga mera ett basklick varenda liksom slag liksom, på något sätt som. Kanske har en stereo spread så att det liksom känns mer närvaro i snärtrumman liksom. Nu är det plötsligt jätteplatt, så ingenting är, tar ut någon space, utan allting är main street liksom. Så det kommer här. Här har den. Nej, jag trodde att det var så här stereo effekt på den åtminstone, men det var det inte. Ja, mycket mer stereo om man ska få det liksom att komma närmare och vara aggressivt. För aggressiv musik som heter Jättearg, och sen så är det väldigt platt och liksom så här, som att det skulle vara på en gammal radiotransistor som sitter i ett kök där de lagar spagetti köttfärssås. Fantastiskt. Ja, vad ska man säga? Väldigt mycket fail, men ändå ett bra försök. Också att vi går upp efter en minut i produktionen. Den här däremot, den har ju den känslan som den ska ha. David sjunger om, det är han som spelar gitarr och jag spelar bas. Det hör man.
Du gav mig en ros och sa du var med. Men sen försvann du som en ring. Min gula cykel, vart tog du vägen nu? Att David producerade, alltså programmerade Mozart-trummorna på den här. Eller om det till och med GarageBand eller Logic. GarageBand var det vi använde. Längtar efter kärleken igen. Jag snodde en gammal. Hans cykel blev ju faktiskt stulen, så det var ju så här att han, vi gjorde en kärlekslåt till den istället för något annat. Men det var någon som snodde typ hans cykel ute vid hans hus liksom. Så det är ju fascinerande. Det var ju en cykelliga som åkte runt. Men sen på den tiden, farligt, farligt. Ja. Återigen, ganska platt låt, men det gör inte så mycket på det här. Och då blir det ju väldigt så effektfullt när kören kommer in och det plötsligt är någonting som ligger lite stereo. Och så där. Och det, just när man hör i hörlurar som jag gör, då fastnar jag väldigt mycket för att oj vad platt det ljudet är. Hade verkligen inte, för att vi började ju tillsammans att producera, scrollar jag här på hemsidan igen, den här skivan tillsammans. 2004 gjorde vi den. Då hade vi lite stereotankar åtminstone där. Då var vi lite mer ambitiösa än vad vi var här också i och för sig. Och den här låten kanske vi gjorde i samma veva som vi höll på med den skivan. Så där. Och det här var ju testlåtar som vi tramsade med liksom så där och bara. Ja, vi visste ju inte vart det här skulle leda heller. Att vi skulle göra en, alltså det fanns ingen plan utan det var bara att vi tryckte ut. Den står så alternativ album name untitled, för att David släppte den som untitled, men egentligen så hette ju skivan Kramgåa skärtlåt, hade vi kommit överens om. Nu är det ju bra producerat här plötsligt, och det är för att det är stereo placering. David spelar gitarr. Men han ville ju vara med. Jag spelar bas. För vi är tönda. Vi går vilse genom stan. Ja, vi är tönda. Jag tog bort det. Det är så skämmigt. Den är väldigt skämmigt. Ja, men produktionsmässigt så är den ju mycket bättre än typ alla låtar på den här skivan. Varför är den det? Jo, det är just det som jag har suttit och malt om liksom. Så här, trummorna är ju fortfarande, det är han som producerade dem i, de ligger väl lite så här stereo, lite jag tror inte att det är fast tracker trummorna, utan det här är återigen gjort GarageBand. Och då har han lagt in en så här supercool effekt på den där första gitarren som han, för han skulle göra. Vi låtsades att det här skulle bli en sån här lovsång liksom. Det var det vi försökte att göra som en produktion, som en Vineyard lovsång liksom, så här, eller någonting sånt. Jag tror att det var det som var liksom grejen med testet. Och det blir ju så mycket bättre när, alltså basen ligger Main Street, trummorna ligger där Main Street mitt i, kompgitarren ligger där också, men så ligger det en sån här effektgitarr som bara så här pushar hela låten liksom, så här, som ligger som en liksom valv liksom, så här, man kan se, man målar en tavla, då kan man inte måla, jag kan göra med musen här, det syns va, ja. Då kan man inte bara måla, här har vi gitarren
kompgitarren. Och här har vi basen och här har vi trummorna som går ut så här. Det blir mycket mer bild av det om man har någonting som ligger här uppe. Och det är ju den här introgitarren som ligger och tar upp väldigt mycket av ljudet i början. Och sen så när han sjunger så är det ju, det ligger ju den och krockar lite grann med både bas och det ligger ju så här liksom den sången hans. Men den är ju lite mer bas än gitarren, så den hörs ju genom gitarren och basen är ganska låg på den här låten. Tar inte upp så mycket plats. Men då är det jag istället som är här ute med mina körer och liksom målar fortfarande en bred bild av låten. Ja, så det är lite kul. För det var liksom lite grann att vi inte liksom kopplade det. För vi tyckte väl att den lät väldigt bra liksom. När vi gjorde den, när vi hade gjort den liksom så här. Och det här lät ju bra liksom så här. Men att vi inte riktigt kunde liksom sätta ord på vad det var som gjorde den bra jämfört med många andra. Jag har alltid haft det liksom fokuset på, alltså det skapande fokuset att liksom melodier och komp och att vi ska höra ihop liksom, musikaliska, inte mixningen, aldrig mixningen, det var aldrig så jag tänkte när jag gjorde låtar. Det kommer aldrig vara det heller, utan det kommer ju alltid vara så att det ligger som i andra hand för min del. Så, men det är kul att lära sig och mixa sin musik också så den låter bra, tänker jag. Någon gång kanske jag lyckas. Nej då, men det tycker jag väl jag har gjort några gånger. Men ja, nu är vi tillbaka på ruta noll, håller jag på att säga. Jag undrar om det här är Marianne Lund. Nej, det här är Linköping. Ja. Definitivt. Linköping. Det var den som lät kanske bäst av de låtarna då. Micken är jättedålig så allting låter som det är väldigt långt ifrån och sådär. Men det är skitsamma. Vi slår en dront. De släppte inte in oss på golfbanan. Vi hade inte grundkort så vi fick gå. Också Linköping. Det här låter som... Nej, jag kommer inte ihåg längre. Nej, det här är... Mickarna liksom på... det låter som det är jättedåligt ljudkort. Samtidigt så är det... definitivt... GarageBand-trummor. Det är inte fast trummorna. Och det hör man också på att det ligger lite panorerat. Så, det gör jättemycket. Att vad heter det, pukorna är liksom panorerade lite grann. Vi hittar en grej.
Ja, vad ska man säga? Det är ju gitarren skulle ju vara stereo, spelat in flera gånger så det blir lite sig. Det är jättedåligt producerat, den låten. Det finns så mycket fel. Så oinspirerad att lyssna på det, men samtidigt så är det en rolig låt liksom. Och det som alltså överhuvudtaget gör att det går att lyssna på liksom, det är ju lite grann den här effekten på speciellt Davids sång. Att vi har dragit på någon himla Taj Mahal eller någonting, någon reverb-effekt som täcker lite där i bakgrunden liksom. Men alltså basen, den ligger ju inte ens i basregistret ordentligt. Den ligger ju liksom någonstans, alltså jättesmalt typ, i någon mellanläge liksom vid 300 så verkar det som. Hertz liksom. Jag vet inte. Den känns inte som en bas. Den känns inte mixad som en bas. Och gitarren känns ju inte. Det är som att någon sitter i en låda långt bort och spelar in och skickar på en diktafonljud med massa brus, och så har vi tagit bort bruset och så lagt in gitarren liksom. Det är ungefär så. Jag fattar inte riktigt hur vi lyckades göra den här låten så dåligt. Produktionsmässigt. Jag kommer krossa Groda. Ännu en av de första låtarna där och som med lite metal. Groda. Jätterolig kör. Och där lekte vi jättemycket med stereoeffekten på den kören. Men nu pratar jag stereo hela tiden och det blir liksom det som var temat för den här himla inspelningen, verkar det som. Men jag tänker att på den här låten så ligger ju basen så att den är grym och grov liksom. Den ligger ju bra mixad frekvensmässigt och den ska ju inte liksom ta upp i stereo. Det tänker jag att aldrig basar ska göra. Den ligger precis som den ska göra. Trummorna är också liksom lite pressade, om det är volymmässigt som vi har liksom mixat den hög eller vad det nu är för någonting. För jag tror inte det är monokompressor eller någonting sånt. Men det funkar ändå tillsammans. Och gitarren, man skulle kunna ha två gitarrer som ligger så här stereo och det blir jättemäktigt liksom så här med det här riffet. Men den är ganska skränig som den är, så det funkar att den ligger också uppe på. Liksom, säger vi att trummorna ligger så här och basen ligger så och sen så. Att det ligger liksom som ett tredje lager liksom uppe på i Main Street som jag säger då, mitt i mixen. Andra gitarrer, melodiska eller vad det man nu ska kalla det, den skulle ju ligga kanske. Någon av dem skulle ligga stereomässigt. Det skulle bli ännu coolare ljud. Och sången har lite effekt i sig. Men absolut så hade den här blivit bättre om man hade haft riffgitarren på delar liksom så. Det tror jag. Men det är inget jättemisstag här på det sättet som det är på många andra låtar. Då blir det kanske för att ta lite Ja, det var ju fantastiskt.
Nu åker vi lite buss. Det här är Linköping igen. Det här var ju Härnösand och det var ju någon av de första. Och det är så roligt att några av de första tuntlåten krossa grona, de är väl de som är mixad bäst liksom. Det gick ju ut för bara med mixningen på det här sättet. Sverige på buss. Han skulle till Rimforsa som ligger vid sjön Åsunden. Han tog en buss. Det är ganska tråkigt, men om man vill ha kul så kan man ju sitta i en busskul. Ja, den är ju samma där liksom, att vi har lagt på lite effekt på sången. Men annars är det väldigt platt. Men vi gjorde vad vi kunde med det vi hade liksom. Det var. Inte mycket möjligheter liksom. Och på något sätt när man sitter och mixar och så tänker man på hur ska jag låta det här ljudet. Hur mycket. Alltså, hur ska jag få fram det här så bra som möjligt och liksom presentera det här ljudet. Så kommer man till nästa ljud och sen så ska man presentera det här ljudet jättebra. Och sen ska man presentera det här ljudet jättebra för man vill ha en stark gitarr, man vill ha en stark bas, man vill ha stark trummor, starka trummor och man vill ha sången som pressar igenom. Så blir det alldeles för mycket, det blir lager på lager överallt och sen så de här kompressorerna som jag pratar om att man ska liksom hindra det här och liksom så att de ska switcha lite grann. Och lämna plats åt varandra när de inte spelar och hej och hå. Det funkar väl till viss grad, men det funkar inte när det ligger många lager ändå liksom. Allting ska ju inte fram. Och det här exemplet, det här är ju verkligen så här, sången är ju inte, ligger ju inte framme. Det är ju inte producerat liksom close eller liksom att vi framhäver den. Basen framhäver vi inte. Gitarren framhäver vi inte. Trummorna framhäver vi absolut inte. Så allting ligger ju liksom väldigt low. Och frågan är om man inte skulle liksom dra in det här som den här mixen, precis som den är. Och sen försöka liksom trycka upp låten via någon sån här multipressor-grej liksom. Och mixa det på det sättet för att inte. Om det är så att det är en låt där man inte vill framhäva något speciellt utan att man vill bara att soundet ska vara liksom alltså det soundet när alla de ligger lite så här laid back, att det ska liksom komma fram. Man skulle kunna sätta den i en sån här imager liksom. Så att man ger mer eller mindre surround feeling på olika frekvensband liksom. Banka upp. Alltså det är nästan så jag skulle vilja testa det på den här låten. Jag ska släppa den videon så om jag lyckas. Sen så kommer till Ulrika som är ett samhälle. Det är en fruktansvärd låt. Väldigt oinspirerad överhuvudtaget. Vi skulle bara göra låt. Vad ska vi göra? Så såg vi någon sån här himla buss. Karta hemma hos min bror som satt på någon himla garderob liksom, så då sjöng vi bara utifrån den. Skittråkig låt liksom. Det här är en av de första låtarna som vi gjorde. Vi var ja, det kanske var den första förutom testlåten och jättearg. Det var första liksom Gammis och Tronten. Så här är det. Det här är första låten som vi gjorde på Davids på GarageBand. För det är GarageBand-trummor, det hör man. Och det var lite spännande. Då satt vi liksom inte i hans sovrum utan nere i hans vardagsrum.
Och vi var jättenöjda med att vi liksom hade lärt oss. Jag kommer ihåg att vi var lite stolta över den här låten för att vi hade lärt oss att spela in på det sättet. Jag var inspirerad och David var inspirerad. Han hade fått göra det mesta liksom på den här låten. Fått göra, men han gjorde det mest. Trummorna funkar, men skulle haft stereoeffekt på gitarren. Ja, det är ju en fråga som man ställer sig. Det är lite så Bob Hund-känsla över den här låten. Men ja, vi hade något på gång där med trummorna. Liksom. Synd att vi inte kunde liksom producera det bättre när vi ändå började med något nytt. Testlåten, det var väl en av dem. Det var liksom när jag skulle, jag tror att det var mer att jag skulle visa David hur man gjorde en låt ungefär. Så vi kan spela basen till den här. Han gjorde trummorna och skulle göra liksom, så gitarren. Så fick jag spela bas till. Oj, oj, oj. Någonting händer i ena örat, men inte det andra. Det blows my mind. Vi lekte med stereo det första vi gjorde. Sen glömde vi bort det. Resten av skivan. Här kommer Echo Armén. Fruktansvärt dåligt producerad den också. För det var i Linköping och där gick det inte att göra någonting. Men rolig låt det då. Inspirerat. Väldigt osynkat också. Ja. Det var liksom ambitiöst programmerade fast tracker trummor där. Så här. Och sen lite effekter på sången som vi alltid gör. Det är liksom var min fälla då på den tiden, att skulle det läggas effekter och stereoeffekter, då skulle det vara på sången och kören och liksom så där. Men gitarrerna, de skulle vara dötrist mixade konstant liksom så där. Det är ju lite häftigt när man producerar att versen får vara lite, att gitarren hänger med Main Street, och sen så när refrängen kommer, så då går den ut, blommar den ut liksom och lägger sig mycket tjockare liksom i låten. Så. Fast den liksom ger plats då till sången som är mitt på
hela tiden mer. Så, det skulle man kunna göra på någon låt här också, men det gjorde vi inte. Det här måste nog vara... Jag undrar om vi var i Mariannelund överhuvudtaget, eller hur det nu var. Det här kanske är mer Gammelby. Det kanske var att vi var i Härnösand någon gång och vevade där. Sommaren 2005, där jag gjorde så många andra skivor som jag pratade om senast. Häromdagen när jag spelade in den här. Alltså videon om den. Gissning. Jag spelar bas. Den är rätt bra producerad. David hade en himla skön kör på sig själv. Jag var riktigt inspirerad på basen där. Det här var himla coolt. Jag kommer inte ihåg att det var en så bra driv i den här låten. Den skulle man ju vilja producera om. Det är fruktansvärd text. Jag blev arg på David, tror jag, till och med. Eller arg, men jag blev så här. Jaha, han dissade mig lite för mycket liksom. Så jag försökte. Det var lite roligt att jag fick sjunga ut den här. Nej, det var David. Det var inte jag. Nu kommer vi till slutet av skivan. Jo, det var Mariannelund, för den här spelar vi definitivt ut in i Mariannelund. Den här spelar vi in i Gamleby. Den här spelar vi in i Härnösand den sommaren. Så det var fem olika inspelningstillfällen. Den här spelar vi in. Men det var Gamleby också. Men att vi gjorde klart den. Vi gjorde klart dem i Gamleby. Men att vi hade dem fortfarande som projekt. Så. Den här spelade vi upp på Davids bröllop, by the way. Apropå att vara dryg och taskig. Börjar med bråk och slutar på en K. Med tre barn och hund och en fru och en gnu. Vi hade kul en stund innan du blev rund. Nu bor vi i Lund. Allt är sug. Allt är sug. Det var som att jaga efter vind. Och tårar rullar på min kind. Livet ska börja, då har det redan tagit slut. Han glömde bort vad han skulle sjunga. Det är så bra. Men det här är ju lite så här. Man hör att det är lite bättre producerat. För att David akustiska. Jag sitter hemma och jag kan inte komma ut. Men jag är kär som i en slager. Det är ingen trummor i den här låten. Jag tänkte så hade vi en höjning också på låten. Uff. Ah, man vet aldrig. Ha.
Allmänt så de här låtarna där den akustiska gitarren får mycket utrymme låter bättre producerad bara. Den låter ju bra som den är, den ska inte vara så himla stereobred liksom så. Trummorna kunde varit lite mer breda då istället. Kan du ta då har vi den här lika bra dagar här med sången. Hello. När du sätter dina läppar mot mitt hål och blåser liv i mig igen, då känner jag igen dig, Sven. Ja, jag vill spela Bromo. Kan vi inte det nu? Dela nog in kanske skiten i gamla bilder här också. Jag gjorde den timmar jag vet. Mot en kille som heter Jan. Det här är väl den bästa liksom texten, bästa skapelsen på skivan tycker jag. Mest genomgående låten. Det är lite komiskt för att David gör ingenting på den. Det är bara jag som sitter och spelar. Han låg och sov. Och jag skrev hela den här låten. Den kunde jag också spela live, så det gjorde jag och fick lite cred för det några gånger i livet. Här hos dig. Du kommer aldrig att se mig. Du kommer aldrig att älska mig. Mm-hmm.
bla bla bla. Nej, men vad roligt att liksom sitta här och fundera på vad det är som är problemet. Och det var mycket stereo. Det var ju det jag var duktig på och hade lärt mig när jag började producera de här skivorna innan liksom. Att så att säga, stereo ska man lägga. Man ska lägga grejer på olika sidor. Och prata med Petsson och David om det när vi gjorde våra skivor tillsammans och sådär. Men att jag inte hade någon kompressor eller någon verktyg på det sättet, att jag liksom var lite bakbunden i mixningen. Men att jag var så sjukt dålig på att faktiskt göra det på de här låtarna. Men det var väl så, vi tänkte väl inte så mycket, varken jag eller David, utan vi bara gjorde låtarna och sen så när de var inspelade och det gick att lyssna på dem. Och det var skapelsen i sig, att vi hade gjort en text och skrivit en musik som till och liksom så här. Det är lite, det är ju en kick liksom att kunna skapa någonting och sen kunna släppa det bara här, det här har jag gjort. Överhuvudtaget i livet så är det väl så. Så det var väl det liksom som var grejen, att men att man inte tänkte mer på produktionen överhuvudtaget. Och sen så att man lyckas med en låt som låter liksom så här halvt radioproducerad liksom. Några sekunder. Ja, jag vet inte. Det är lite konstigt. Vi gjorde ju klart den här skivan 2006. Och sen så då på i samma veva som de här låtarna blev klara, Mördarsnigen och de här sista låtarna här, det var väl de som blev klara sist då. Då tog Davids granne livet av sig. Han var gammal missbrukare och klarade väl liksom inte av livet. Han tog livet av sig in i sin lägenhet bredvid där vi var liksom. Och det satte lite spår i oss. Och vi var ju liksom lite så här engagerade båda två i kyrkliga äventyr, håller jag på att säga. Så vi gjorde liksom en skiva till Gud, eller vad man ska säga, mitt i alltihopa. Där efter allt det här tramset liksom, och blandat med tramset också för den delen, vilket är rätt skönt att vi liksom ändå kunde hålla på så. Men när vi fick reda på det där, alltså vi bara stannade upp och sen så gjorde vi bara en skiva som heter Rör mig nu. Som vi inte släppte i Gammelsödrontarna utan som Axel och David. Och vi, ja, det ska bli spännande att lyssna på den. Det är ju inte någon diskussion att göra det nu, för då tappar ju lite syftet att göra den här Memory Lane per skiva. Men det liksom är där det tar vid, det är liksom samma vecka. Jag bodde hos David en vecka och vi bara smackade ut låtar varje kväll och så satt vi och käkade lakrits. Jag hade en sån här stor 2 kilos påse med lakritsbitar. Och det är väl så här första låten, då sitter David och käkar lakrits när han ska sjunga in. Så det var liksom på den nivån vi började skivan liksom. Ja, det var mysigt. Det ser ut som en rumpa, men det är ett äpple. Var inzoomat liksom. Ja, vad ska man säga? Jättekul och fantastiska minnen att sitta och spela in med David och vi hade väldigt roligt. Speciellt den här skivan tror jag, men att vi fortsatte också med det och liksom har spelat in flera skivor i efterhand. Efter den här liksom. Där var den. Och sen så kommer de här. Och så gjorde vi en i Piteå och sen så släppte vi det som vi inte. Det är några år emellan här. Många år är det. Det var 2006 och sen så var det väldigt lång paus liksom. Det här är 2010 tror jag. Och det här är någonting som vi, ja, jag kommer inte ihåg hur det är. Vi tar det nästa gång. Men då, för att binda ihop det,
Så det var väl en tanke från min sida också att jag ville bli färdig med de här låtarna som jag gjorde med David. För att också binda ihop den säcken liksom på något sätt. För det var ju så jag avslutade Datanörden sommaren innan liksom. Och sen så den här sommaren då, så 2006 sommaren, så då så gjorde vi klart det här också liksom. Kvalsterlåten fick vara med till slut. Ja, jättekul att lyssna på. Kul och faktiskt lite ögonöppnande för mig att lyssna på de här låtarna nu så här. Och höra vad det var som egentligen var problemet med många av dem. För jag kommer ihåg att så här, shit, de lät inte bra de här låtarna. Men det var väldigt roligt att göra dem. Men så mycket bättre det kan bli med några enkla tricks liksom. Och skönt att man har lärt sig det nu och vet liksom lite grann mer vad man håller på med. Det är ju tur det när man håller på så mycket som jag gör. Tack för mig. Trevligt om det var någon som tittade på den här videon. Antagligen inte, men tja.